och inget som har blivit smittat av synden kan komma in i himlen. Det finns kanske jämförelser med coronavirus. Ja. Ingen eller inget som har blivit befläckat, besmittat, förstört. Precis som inte alla, men de flesta, ja, i alla fall om någon sa att jag har det här viruset eller någon annan otäck sjukdom, inte skulle röra vid någon annan. Så är det så att Gud kompromissar aldrig någonsin med det som är mörker, med det som är synd, med det som är begränsat. Det har inte med honom att göra. Han är evig. Han är god och han är helig. Och där är ju vårt problem som mänsklighet. Att vi alla har fått det där viruset. Synden som gör att vi inte har en naturlig barnalik kontakt med vår far i himlen. Och så har Gud den här planen. Bara för att han älskar dig och mig och alla människor. Så säger han, okej, då får vi lägga allt det här samlade viruset på en person. En syndabock får ta allt det där. Och då kan han ju inte, säger Bibeln, kan han inte välja ut någon av oss. Vi är för begränsade och vi är alla smittade redan. Så det hjälper liksom inte. Utan det här måste bäras av någon som är helt obesmittad av det. Och det är ju bara Gud själv. Och därför så sänder han sin son. Som inte tvunget men frivilligt av kärlek väljer att ta alla våra synder på sig. Du vet, influenserna som vi har, de kommer ju år för år för år. Så förändras de lite grann, muterar lite grann. Så kommer det igen i lite ny form. Vi blir liksom aldrig av med det. Det kommer år för år för år för år för år. Och så är synden genom mänskligheten från det att Adam och Eva valde att gå en egen väg, de första människorna. Så är det där, i olika former så kommer det att drabba varenda människa, generation efter generation efter generation. Det måste förgöras, synden. Synden måste förgöras, viruset måste utplånas för att inte komma tillbaka i en annan form. Så det läggs på en person. Och han dör. Och då dör det viruset. Det här är en liten omskrivning. Eller en annan, ingen omskrivning. Det är andra bilder för det som Jesus gör. En som inte var rädd för att röra de spetälska. Jesus. Som inte var rädd för att beblandas med män och kvinnor som alla andra såg som fallna och syndiga. Är inte rädd för han visste vem han var från Gud, helig som han var. Var inte rädd för att om jag är med dig så kanske de anklagar mig för det de anklagar dig för. Så ingenting utav den rädslan för människor, för det som hade dåligt rykte, för det som var litet eller brustet. Inte rädd. Sen tar han allt det där på sig. Men det fantastiska är ju att när han gör det så lurar han döden och djävulen. För när han dör så dör allt det med honom som har lagts på honom. Måste jag ta en annan bild? Bara för att det ska vara så klart. Om du har en pengaskuld till banken eller någon annan människa som du krävs på.
Men så kommer någon annan, det må vara din far eller mor eller en vän eller någon annan, och säger: jag tar över den skulden. Jag betalar för dig. Mm. Då kan inte den som har gett det här lånet gå till båda två, eller hur? Den kommer inte längre till dig, utan nu står någon annan människas namn på pappret. Så gjorde Jesus. Han gick runt till allihopa. Hur mycket är du skyldig? Ja, jag tar det. Hur mycket är du skyldig? Ja, jag tar det. Vad har du orsakat? Ja, jag tar det. Jag tar allt det här på mig. Och alla skuldindrivare, skatteindrivare, alla arga, alla som vill hämnas, alla koncentrerar sitt hat på denna enda som har tagit över allt detta. Allt har lagts på honom. Nu är det honom vi måste sätta åt, för det är från honom vi kan få tillbaka det vi har förlorat, om vi säger så. Det här är en bild på synden igen. Allt tar han. Men sen så är Gud inte dummare än så, att han låter Jesus dö. Och vad ska skuldindrivarna göra med någon som är död? Plötsligt så är han död. Han kan inte betala tillbaka någonting. Ja, men då kommer jag till dig i alla fall. För det var ju du som... Nej, du har till och med papper på att skulden skrevs över på honom. Så du är ju fri. Det här är ju ett brev som verkligen är signerat, inte av bläck utan med blod. Med Jesus Kristus, med hans namn. Han har tagit över detta. Och även om någon kan påminna dig om vad du har gjort och hur dålig eller liten du har varit, så kan du veta i ditt hjärta: amen, Jesus tog allt det där. Han dog på korset. Och där dog min synd. Där utplånades viruset. Och jag får leva. Så det är väl bäst jag ändå läser denna min älsklingsbibelvers. Ja, det kanske det inte är, men jag tror nästan att det är det. Kolosserbrevet, kapitel 2, vers 13. Bibeln är så här. Det här är raka, väldigt nakna, lite otäcka budskapet som får oss att studsa. Ni som var döda på grund av era överträdelser och er oomskurna natur. Ta det här första nu då. Ni som var döda. Det, vad innebär det? Jo, alltså den som inte lever i kontakt med sin skapare är död på det sättet. Även om vi lever fysiskt och finns här. Men relationen med Gud är död. Den existerar inte. Det är hur vacker en lampa än är, om det inte kontakten är i uttaget och det finns ström där, så lyser den lampan aldrig. Spelar ingen roll om den kostade 50 000 kronor. Den är död. Den ger inget ljus. Det är människan utan kontakt med Gud. Också er har han gjort levande. Hur då? Med Kristus. Han har gjort oss levande med Kristus. För det står att den som tror att Jesus har tagit min synd ska också få leva med Jesus. Precis som Gud uppväckte honom från det döda, så blir vi uppväckta. Det står, Paulus skriver, att samma kraft som uppväckte Jesus från de döda är verksamma i era kroppar. Samma kraft ifrån Gud, genom din tro på Jesus, så är den kraften verksam i dig. Han har förlåtit oss alla överträdelser och strukit ut det skuldebrev som i sina krav vittnade mot oss. Det har han tagit bort genom att spika fast det på korset.
Och därför så älskar varje kristen korset. Trots att det är ett verktyg för den grymmaste avrättning. Trots att det är en dödens symbol, så är det ett livets symbol för oss som tror. Det står, Paulus skriver, det är talet om korset är en dårskap för de som inte tror och går förlorade. Men för den som tror är det Guds kraft. För där är all min synd fastspikad, utplånad. Skuldebrevet har ingen kraft. Vittnesbördet om att jag inte tillhörde Gud, att jag gjorde fel, att jag gick vilsen genom livet, allt det där är utplånat. Och istället så får jag liv genom förlåtelsen. Jag älskar evangeliet. Det här är för var och en som tror. Man eller kvinna, jud eller grek, slav eller fri. Alla är vi ett i Kristus. Frälsta utav nåd och inte av våra gärningar. Ingen människa kan komma till Gud och visa på att jag har gjort det här och du borde välkomna mig. Nej, ingen. För är vi bara drabbade utav viruset lite grann, så är den dörren inte öppen för oss. Men den som tror på Kristus har blivit fri ifrån synden och ifrån döden och ska leva. Amen. Amen. Halleluja Jesus. Det är därför det stod. Vi sa ju att jag skulle läsa. Låt oss ha blicken fäst på Jesus. Hebreerbrevet 12:2. Låt oss ha blicken fäst på Jesus. Trons upphovsman och fullkomnare. För att nå den glädje som låg framför honom uthärdade han korset utan att bry sig om skammen och sitter nu på högra sidan om Guds tron. Han såg någonting framför sig. En glädje över att människor skulle bli frälsta, räddade genom hans död. Var det förknippat med skam att hänga på ett kors? Självklart. De värsta av förbrytare. Och människor skrattade och hånade Jesus när han hängde mer eller mindre naken inför människor som en brottsling. Han som hade helat och upprättat och hjälpt människor. Han som de ville kröna till kung för att driva ut det romerska riket ur Israel. Honom som de trodde så mycket om. Han som kunde göra mat utav lite bröd och fisk och kunde föda tusentals människor. Han som var en sån lysande stjärna slutar så dåligt. Och människor pekar finger och skrattar och hånar. Men han brydde sig inte om skammen och lidandet. För han såg bortom det, så finns det liv och glädje. Och eftersom han är så osjälvisk, så var det inte sin egen glädje han sökte. Det var inte jag ska visa dem. Ja, de ska nog få se att det är bara jag som är Gud. Utan glädjen var din frälsning, din befrielse, din frihet, din eviga framtid. Det var hans glädje. Oss. Det är Jesus Kristus. Låt oss ha blicken fäst på honom. Tänk på honom, står det sen i vers 3. Tänk på honom som fick utstå sån fiendskap från syndare, så att ni inte tröttnar och tappar modet. Hebreerbrevets författare, okänd för oss, Paulus eller Apollos eller kanske till och med en kvinna, någon skrev Hebreerbrevet. Vet om att kristna, också glada människor, också fria människor, ibland tröttnar och tappar modet. Eller hur? Vi tar ingen handuppräckning på den. Det är liksom nästan ett självmål, va?
Men vad ska vi göra? Ja, se på Jesus. Se på Jesus. Se på Jesus. Jag är väl som ni, vi säger, det fixar sig alltid, säger vi. Ja, men det är inte säkert att det alltid fixar sig. Se på Jesus istället. Det är mycket bättre än att säga att det fixar sig alltid. Även om det låter trevligt att säga att det fixar sig alltid. Se på Jesus. Han är trons upphovsman. Han är också dess fullkomnare. Han håller vad han har lovat. Han är Gud av evighet. Det han säger, det sker. Det han lovar, det håller han. Han gör det. Han är trofast över all evighet. Han är Jesus. Han är Jesus Kristus. Gud har utvalt honom för dig och mig. Han gick hela vägen för dig och mig. Det är ingen av oss som har den typen av uthållighet. Inte i oss själva. Inte ens där. Men om vi ser på honom, om vi följer i hans fotspår, om vi liksom går i skuggan av honom, då har du ett skydd framför dig. Det är som en sköld som beskyddar hela dig. Vad som än skjuts emot dig, så är Jesus framför dig, runt omkring dig, vid din sida. Han beskyddar dig. Ja, Jesus. Tack, kära Jesus. Ja, vi tar de här orden också. Lite drastiskt, vers 4. Men det här är inte så drastiskt. Det här är rätt så verkligt. Än har ni inte gjort motstånd ända till blods i er kamp mot synden. Alltså, än har ni inte dött. Det är lite grann, så illa är det inte. Ni som tycker att det är jobbigt att vara kristna, ni har ju i alla fall inte dött än. Men vi är del av en kyrka där vi inte känner alla människor. Vi känner absolut inte alla våra bröder och systrar runt om i världen. Men vi är del av en församling där så många får lida dagligen, dag och natt för sin tro. Dag och natt för sin tro. Vi har den här flyen, broschyren från organisationen Open Doors, öppna dörrar hemma. Jag och mina flickor, vi ber varje morgon i samband med frukosten för de bönämnen som står där. Det är också lite drastiskt, för de är ju unga tjejer som går i en vanlig svensk skola, lever i ett vanligt tryggt land. Och vi läser om män och kvinnor som blir ihjälslagna, fördrivna från sina hem och hus för att de tror på Jesus. Och så ber vi för olika människor, ibland för en stor grupp, ibland nämns det bara ett namn. Någon man, någon kvinna, någon mamma, någon pappa. Vi är del av det. Det här är våra bröder och systrar. Och vår kamp är inte att ta till svärdet och skaffa fram pengarna och se till att kyrkan blir störst i världen så att vi kan krossa våra motståndare. Det finns inget sånt budskap. Men vi ska be och vi ska älska. Vi har syskon i Syrien, vi har syskon i Irak, vi har syskon i Burkina Faso, vi har syskon i Eritrea, vi har syskon i Nordkorea, vi har syskon runt om i världen som måste fly. Och det är så svårt att fatta det, det går inte in i mitt huvud. Men ta Burkina Faso som exempel. Fram till bara för 3-4 år sedan, ett land med kristna, med muslimer, med vad du vill, ingenting, alltihopa. Som lever tillsammans och som har de här sista åren gäng, motorcykelgäng med k-pistar. Islamister åkt in i bostadsområden, i byar, skjutit människor, fördrivit dem. Kristna flyr, församlingar flyr, lämnar trakter. Förstår du? Det här händer runt om på jorden. Att lämna sitt hem. Att lämna sin hembygd. Bli en flykting. Bli fördriven. Det är inte bara kristna som förföljs och fördrivs på det här sättet. Ni vet att det sker i alla möjliga
situationer och formationer av olika anledningar. Och vi ska inte bara älska våra bröder och systrar, vi ska älska alla människor. Det gjorde Jesus och det gör vi med. Han hjälpte alla och vi vill hjälpa alla. Det spelar ingen roll vilken färg eller bakgrund man har. Okej, vi älskar alla. Men det är ändå så att det blir en verklighet när någon i din familj är sjuk. Eller hur? När någon nära dig är drabbad. Och genom att Jesus har frälst dig och flyttat in i dig, han bor i dig, så har du fått bröder och systrar runt hela världen. De är din familj. Och Paulus säger, när en del av kroppen lider, så lider hela kroppen. Och därför har vi en kallelse, ett uppdrag att be och älska våra syskon runt om världen. Att be för dem. Det är bäst jag slutar prata nu. Låt oss ta en stund där vi plockar upp, fånga upp det som var viktigt för dig i det som jag sa. Kanske var det att just se på Jesus, inte på de olika problemen, utan se på Jesus. Jag tror att det är viktigt för alla och en var. Kanske var budskapet också för någon att Jesus har förlåtit dig din synd och du säger, jag visste inte ens att jag hade någon synd. Ja, men nu vet du att du hade det. Han har förlåtit det. Han har redan dött för det. Så du behövde inte ens komma på det. Innan du tänkte på det så hade han redan dött för det. Förstår du? Det är verkligen en bra försäkring. Innan du ens hade kommit på att någonting inte stämde så hade han tagit hand om problemet. Så mycket älskar han dig. Därför är det en gåva till dig. Den är för dig gratis. För honom kostar den allt. Han betalade priset helt och fullt. Han dog. Du betalar ingenting. Du öppnar dina händer. Du öppnar ditt hjärta. Säg, det här behöver jag. Frihet, renhet från Jesus. Kanske var det detta som talar till dig, att vi ska be för våra syskon runt om världen. Och ut ur bön så brukar det följa handling. Det ligger liksom, så funkar Gud. Vi ber för någon, vi ber för något. Och så börjar vi tänka, jag kanske borde göra något. Men vi behöver inte börja med att göra något. Utan vi ber, vi lägger saker och ting och människor i Guds händer. För ingen av oss är ju i oss själva världens frälsare och kan åka överallt och göra allting. Det funkar ju inte så. Också du har bara 24 timmar. Du ska sova på 8 av dem ungefär. Därför så ber du. Du lägger allting i hans händer. Han som kan allting. Han som kan vara överallt och göra allting. Sen kan det hända att han säger, nu vill jag att du ska skicka lite pengar dit. Nu vill jag att du ska skriva ett brev till honom där. Nu vill jag att du ska åka och hälsa på den. Eller göra det. Vi har en pastor och han heter Jesus. Vi har en herre. Det är han som styr allt det här. Och han fördelar uppgifter och kraft och gåvor och glädje. Utmaningar som han vill. När vi ber så lyssnar vi. Herre, använd mig om du vill. Amen. Vi fyller det här rummet med bön. Var och en, ni ber där ni sitter. Eller vill ni stå för det, tycker att det är enklare att stå, så gör ni det.